Lunds kulturnatt har blivit kulturkalas. Vad ligger i ett namn? Alltså, om jag hade fortsatt att kalla det kulturnatten så är det nog förmodligen så att då hade alla förväntat sig precis samma sak. Nu är det ju så att kulturkalaset som namn är nytt, fast det finns ju på andra ställen också. Och då är det kanske så att man skärskådar utbudet, man tittar på det och man funderar över om är det något nytt eller är det något gammalt? Och vad tycker man om det nya och vad tycker man om det gamla? Så det är nog ett sätt att få igång tankar hos människor också och reaktioner. Jag har dansat här på torget och med musik, levande musik. Och så har våra bildelever målat konstverk på oss. Så det är två konstarter som möttes. Och den tredje var musiken som vi rörde oss till. Det är nog bra att de slog ihop det. Det tror jag. Varför det? De låg så nära varandra och det ena kändes som ungdomarna så det andra kändes som de äldre. Och tanken är väl ändå att man ska integrera och ha allting ihop. Så jag tycker det är en bra tanke.